Rögle vinner 6-3 hemma mot Brynäs och en smakstart på den här veckan. Och Anton Bengtsson, det finns mycket att gratulera dig för. För det första, två mål och tre poäng här, men också till en son tidigare idag. Stort grattis till alla tre. Ja, stort tack. Som du sa, det har varit en fantastisk dag. Har gått med ett leende på läpparna egentligen hela dagen utan att ha sovit en minut. Så har man varit glad och djupt imponerad över min sambo som har gjort ett fantastiskt jobb. Hur var det att få en son i natt och sen så helt plötsligt, nej, nu ska jag spela match? Ja, men magiskt. Det har varit ett lyckorus. Man har mått hur bra som helst och bara njutit egentligen. Sen där framåt 9-10 tiden på morgonen så började man bli lite trött, så då åkte de vidare till BB och då fick jag åka hem och vila lite och vara redo för match, och det funkade bra idag. Ja, det blev ju 3 poäng mot Brynäs. Hur ser du på den här insatsen från er sida? En okej insats. Jag tycker inte vi spelar vår bästa hockey. Jag tycker Brynäs stänger ner oss ganska bra i mittzon och får inte de här ingångarna som vi vill ha. Sen hittar vi en väg att vinna och skönt att få 3 poäng då. Dina 2 mål, berätta om dem. Första en tekning där vi får ett skott och text på deras spelare som trillar ut på mitt blad och försöker bara få ett snabbt skott. Andra där får en jättebra pass av Jelly och det är fullt med folk framför mål och lyckas skjuta runt alla skimmare. Och nära ett hattrick också på slutet. Ja, det är typiskt. När man väl skulle kanske få göra sitt första hattrick så var det en liten klubba i vägen, men det kommer väl så snabbt.